Resan till fjällen. Med grammatik. Tidsadverbial först i en mening. För SFI. Varje år åker jag och min familj till fjällen. Bergen i den norra delen av Sverige. Där åker vi skidor och är ute i den friska luften hela dagarna. I år åkte vi den 15 februari och vi startade tidigt på morgonen med en fullpackad bil. Vi åt inte ens frukost utan kom iväg vid 8-tiden och åt medpackad frukost i bilen. Mackor, kaffe, juice, banan och pizzabullar. Här börjar vi med tidsadverbial på två platser. Varje år, tid och sen verb och sen subjekt. För om man börjar med tid så kommer verbet efter och sen subjektet. Varje år åker jag och min familj. Jag och min familj är subjekt. I år, det är tid, åkte vi, verb och subjekt. Barnen hade fullt upp i bilen med sina mobiler och iPads så vi föräldrar fick lugn och ro. Efter några timmar var det dags för lunch. Till lunch åt vi soppa och pizzabullar i bilen, allt för att spara tid. När vi hade ätit lunch var det 2 timmar kvar att åka. Efter 42 mil och 6 timmar var vi framme vid ungefär klockan 15. Vår stuga låg inbäddad i snö. Härligt! Här börjar vi också med tidsadverbial. På några platser. Efter några timmar. Det är tid. Sen kommer verb. Och sen subjekt. Tid. Verb. Subjekt. När vi hade ätit lunch. Är också tid. Hela den frasen. Är tid. Efter tid. Kommer verb. Och sen subjekt. Efter 42 mil och 6 timmar är också tid. Hela det här är tid. Och efter tiden kommer verb och subjekt. Vi packade ur bilen och åkte till skidshoppen och fixade liftkort och skidutrustning. När vi återigen var i stugan upptäckte vi att ett par skidbyxor fattades. De hade vi glömt hemma. Hjälp! Imorgon måste vi åka och köpa ett par nya byxor innan vi kan börja åka skidor. Inte roligt. Också här har vi tidsadverbial. Vi har tid först i 2 meningar. När vi återigen var i stugan. Allt det här är tid. När vi återigen var i stugan. Och efter tidsuttrycket kommer verb och sen subjekt. Här börjar vi med imorgon som också är tidsadverbial. Och efter det kommer första verbet och sen subjekt. Sen kommer andra verbet.